Hej tidigare. Vi var har just en stor klipp. Sån är det vilka som jag har också lätt. Ja, och till hässe. Ja, det kan slå i ljus. Det är för att röra i munnen. Lyssna. I munnen. Lyssna. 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 Få samma konstnärer. Och hettar. Hej. Jag kommer till Arvigan. Jag ska till Sucha Veckliga. Och jag ska till mamma som går med en väg. Nu går för nu sitter hon väck. Jag måste Sucha. Så är det bara en kätta som är muvor och så. För helvete, den har trampe! Hur ser du mig? Alltså, det är inte människan som ska stanna för jag alltså, han är det! Och hettar. 925, 958, 995 och äntligen kommer till det! Och hettar. Yeah, cool, oh yeah. What the fuck? Och hettar. Och hettar. Kan du göra det där? Åh, det bara slöva. No. Pull it after. Vad ska jag tunna för sig här va? Ja, och jag tar det för det. Och bye bye. Ha det gott. Den tar vi in och tar. Lukas med säger så.